Jag har köpt lite grejer från kinesiska Temu. Och här är paketet som jag precis var och hämtade. Jag ska öppna det nu så att ni ser vad det innehåller. Gå igenom sakerna. Och så ska vi testa dem lite. Så, ska jag upp det här nu. De är ju svåra att öppna. De här paketen om man inte har en sax. Så, här är första grejen. Det här är ju som man ska sätta på sina fälgar. Ska man sätta på MC-fälgarna. Jag vet inte om det funkar. Vi får testa. Jag ska visa er när jag ska försöka montera de här lite längre fram. Det är ju sådana saker som lyser grönt och vackert. Eftersom jag har en Kawasaki Ninja. Grön och svart. Fast den är bara svart. Men nu vill jag ha lite grönt på den. Så får vi se om det funkar. Jaha. Det här visste jag inte ens att jag hade beställt. Solar Fans Lamp. Står det på det här. Så ser den ut. Och så står det då for double side type. Four screws, four explanation pillars, one user manual. Och här står det då produkt Solar Wall Light. Jo, men jag trodde, jo, det beställde jag en, men jag trodde den var betydligt större. Jag har ju sådana sedan tidigare, men den här var ju väldigt, väldigt liten. Den kommer nog inte ge så bra ljus. Vi kan öppna den senare. Titta vad som finns mer i paketet innan vi fortsätter. Du. Här har vi en rakapparat. Jäkligt billig rakapparat. Jag tror den kostar 200. Jag är tveksam att den funkar och ännu mer tveksam att den funkar bra. One hour fall change. 4D shaver står det på den. Ja. Vi får väl se om den funkar. Sen får ni också vara med och packa upp. Då tar vi nästa. Du. Och här har vi då en tillbehör till GoPro som man kan ha på motorcykeln. När man filmar. Det blir en sån förlängare. Ska vi se om den funkar också. Och var vi ska sätta den. För att testa. Yes. Och så var det tom. Ingenting mer här. Då ska vi packa upp. Ska vi börja med sollampan. Vi se. Det är bara en sollampa. Jag hade för mig att jag beställde flera. Men vi får se. Ja, det här var inte lätt att öppna. Ja, vi testar och klipper lite i tejpen här. Så. Så har vi sådana små tassar här. Det är något skydd eller någonting. Eller om det är klister kanske. Att klistra den med dem på väggen kanske. Och så har vi lampan här som är ju enormt liten. För den andra jag har, den är ju, ja, vad kan den vara, 30 cm lång. Det är ju som tre sådana här lampor. Och det ser ut att vara två lampor i paketet. En lampa här. Den har solcell här. Och så har den lampor på baksidan. Och så är det precis likadant med den andra här också. Och sen får man med ett par skruvar, ett par pluggar. Och då finns det små, två stycken små hål här. Så det är väl tänkt att man ska plugga fast dem.
skruvarna. Ser ut som skruvarna ska in här. Yes, och så kan man koppla in on off, står det här. Det är någonting man ska trycka på. En liten, liten plastgrej där. Och det står on off där. Ett litet hål där också, men det är nog som man ska sätta skruven i. Och så en plastgrej. Vi ser, det finns en liten, liten instruktion här också. Solar fan lamp. Järnen ska skruvas fast i väggen. To use it for the first time, please press the switch to turn the product. Then change the product by placing it under direct sunshine 4 to 5 hours. Då är frågan, hur ska man... Här finns en liten instruktion, installations. Open the switch product, like the color of the selected as shown figure 2. Okej, då är det tydligen så att det här är någon sorts switch. Och den går inte att trycka på. Hur har man tänkt egentligen? Jag frågar om. Man kan dra den åt vänster. Den har 3 lägen här, verkar det som. Man kan dra den. Man ska inte försöka trycka på den som jag gjorde, utan man ska dra den åt sidan, åt höger eller vänster. Och så står det ju on till vänster. Det är svårt att läsa för det är väldigt litet. Men on, den har 3 lägen. Okej, jag drar den så långt till vänster det går. Och så håller jag för solcellen här. Och då lyser ju lamporna här. Och så... Då fungerar den i alla fall. Nu ska vi se om jag tar det mellersta läget här. Nej, då lyser inga lampor. Nej, jag vet inte vad det är för någonting i det mellersta läget. Jag tar den helt till vänster. Så. Och ska vi testa om den här funkar. Då gör vi samma sak här. Vi drar den till vänster. Och då lyser lamporna där så fort man täcker. Man täcker för solcellen. Så. Så ska vi ut och montera dem. Så ni får se hur de ser ut när de blir monterade. Jag trodde de skulle ha flera färger. Vi hade beställt med flera färger. Men här är uppenbarligen bara en färg. Och det är inte så att den byter färg heller. Den lyser lite blåaktigt. Den lyser hela tiden. Men den byter inte färg. Så en besvikelse. Det inte var olika färger. Jag tror jag betalar extra för det också. Ja. Då får ni se mera av dem sen. Och det mest spännande. Det tar vi sist. Den raka apparaten. Då tar vi den här till motorcykeln. Förlängningsstången. Som jag inte kommer att montera nu. Men som jag kommer att öppna. Och då följer det med en... Som ett stativ som man kan dra ut så här. Yes, och den har en sån skruv här längst ner som man kan skruva på kameran. Ja, just det. Man sätter fast den på den här och så sätter du fast kameran, om du nu har en GoPro eller vad du har, då sätter du fast den här. Och så kan man välja längden. Och så finns det en låsanordning här som man skruvar till den lite. Så låser den sig.
Den låser inte upp sig. Oj. Nu ska vi se här. Nu har jag. Och så skruvar vi här lite då. Aha, då. Oj. Oj, nu vart det mycket längre. Ja, så nu är det väl full längd då. Det är väl över en meter. Kan det vara 120 eller något sånt. Ja, det var ju bra att den kan bli så lång. Men nu kommer det svåra. Vi ser. Eller? Då skruvar jag lite på den. Och då låser den upp sig. Ja, det var bra. Jag köpte en sån här hållare som jag har på motorcykeln. Som håller på och fladdrar och far överallt. Den sitter aldrig fast. Ska försöka få fast den. Och det kan jag visa er också. Hoppas inte det är likadant med den här. Hoppas den är riktigt stabil. Så inte fladdrar och far överallt. Det är ju jätteviktigt för det är tyngd på den här. Och det blir ännu mer tyngd när man sätter på kameran. Så är den pinnen. Och så har vi då två rejäla spännband här. Vad man nu ska ha dem till, det vet jag inte. Och sen har vi två påsar med någonting i. Så häller vi ut det på kartongen här. Så. Och här har vi en plastbit. Man kan blåsa igenom också. Ja, intressant. Och här har vi någonting jättebra. För här har vi en. Det ser ut som en dragkrok som man har på bilen. Och så har vi små så här U-formade skruvar med muttrar som man då sätter fast. Okej, då har man den här för att skydda motorcykeln säkert. Man trär i den. Fast den är inte rund, den är fyrkantig. Ja, det kanske är någon sorts skydd. Så sätter man fast den här med de här ringarna och så får man då en kula som den kan sitta på något vis. Kanske med hjälp av andra kartongen här. Då öppnar vi den också. Ursäkta, plastpåsen. Okej, okay. Då ska kulan sitta fast på den här lilla grejen. Och då öppnar man den här. Så, och så har man kulan i här. Och så kan man spänna den. Här känns ju, det är ju metallgrejer och inte plast. Jättebra. Det här känns stabilt. Så det kommer inte hålla på och dansa och fara fram och tillbaka. Och sen i nederkanten här så har vi. Yes. Då har vi en sån hållare. Så då kan man antingen sätta kameran direkt på här. Vilket jag inte tror att man gör. Utan man sätter fast den här pinnen. Skruvar man så här. Så. Och så sätter man fast den här då som jag visade tidigare med de här U-formade föremålen. Sätter man fast på hojen. Och så kan man ju då vinkla den ganska bra åt olika håll och spänna den. Och det går även att vinkla den nedre delen här som också har en kula. Den övre delen som har en kula. Det här verkar jättebra. Det enda jag är lite tveksam till de här skruvarna. Men man får se till att skydda motorcykeln ordentligt så att det inte blir fula märken när man har satt fast det här. Det ska vi fixa och det ska jag visa er också i ett klipp när jag sätter fast den här. Och hur det går. Så ska jag göra lite coola filmer med sen. Som ni får titta på förhoppningsvis. Och så inte för glömma att jag fick med en liten skiftnyckel här. Eller ja, vad det nu heter. En liten nyckel som man kan använda till vad? Den passar ju inte någonstans. Nej, den passar inte någonstans. Designed for bullet time, står det. Men den här
Ja, det vet jag faktiskt inte varför man fick med, för den som sagt var passar inte någonstans. Så då ska vi försöka få lite ordning på soporna här. Där, där. Lägger vi det sidan här. Så, och ska vi vända på de här. Nu står de och lyser, för jag har lagt dem neråt med solpanelerna neråt. Och då drar det batterierna. Kan vara kvar om det, kan vara kul om det är lite batterier kvar, för det är inte så mycket sol ute. Jättetråkigt väder. Yes, så kör vi med shaver machine. Då ska vi se. Där har vi lilla saxen här igen. Så. Som ni ser så är jag ju ganska orakad. Jag kör med rakhyven och det är jag inte så förtjust i. Det är lite jobbigt om man skär sig och så. Så nu ska vi se om jag har en rakapparat. Den gamla gick sönder. Och oj, nu ska vi öppna åt rätt håll här. Här är lite tillbehör då. Ser ut som en nästrimmer, någonting sånt. Och så har vi då en borste, tror jag. Ser ut som. Och sen har vi någon sån här mjuk pads, plast. Plastpads, vet jag inte vad man ska ha till. Och här är en sån här polisong-grej som är jätteliten. Men det kanske är bra att den är liten, jag vet inte. Och här har vi en USB-kabel för att ladda med. Och då måste man ju ha en liten sån väggkontakt, för det verkar inte följa med. En liten rengöringsborste, den var väldigt liten och ynklig. Ja, en liten instruktionsbok. Den ser ut som flesta rakapparaterna gör. Och här är ju själva maskinen. Som ligger en liten plastpåse. Den ser ju väldigt, väldigt fin ut. Med skydd och så. Ser den ut. Vacker maskin. Och så har du laddningsuttaget här. Annars är det ju... Ja, det är lite symboler här. Gör rent. Lås. Batteri tror jag. Och så själva bladen här. Då trycker på den. Nu har jag testat den här rakapparaten och jag har faktiskt rakat mig, som ni kanske kan se. Den följer ju inte huden och den här är inte justerbar, den är ju fast. Men rakningen var godkänd, så den skulle kunna få 3 av 5 poäng faktiskt. Den funkar och det är helt okej. De här symbolerna som man ser här, de finns inte, för det är bara klistermärke. Nu tar jag bort det klistermärket här. Så, då blir det bara svart. Och jag tycker det är ganska onödigt med de där symbolerna. Det ger ingenting direkt, utan det är ju bara den påsättningsknapp och stänga av som funkar. Sen kan man då öppna den. Jag har gjort och tömt ett par gånger. Och så kan man stänga den. Vi får se hur länge den håller. Det får jag väl återkomma till. Jag har inte laddat den än, utan jag har kunnat raka mig med den laddningen som var med. Det som är lite kul är att det följer med en del tillbehör. Så man kan ta av den här och så kan man sätta på lite diverse saker. Då är ett munstycke som man sätter på här för att man ska kunna sätta på till exempel borsten här. Man kan borsta sig lite. Jag vet inte vad man ska ha en sån till egentligen. Det är för tjejer kanske, ingen aning. Och sen så är det ju den här plastgrejen här. Och det är faktiskt jätteskönt att massera. Man masserar sitt ansikte. Ja, det är jätteskönt. Skön känsla. Och sen är det ju då en sån näs- och öronapparat som jag faktiskt testade. Då kan man gå in i näsan här och ta bort lite näshår, öronhår.
Han rakar sig på öronen. Ja, diverse så. Och det verkar funka bra. Och sen har vi trimmer. Så man kan trimma skägg och polisonger och klippa bort lite hår. Och den är ju väldigt smidig för det är en sån liten sax. Och sen har man då följer med tre olika munstycken här. Så. Och det är väldigt enkelt att bara klicka av, klicka på, sätta på. Över det hela så är jag nöjd med den här enkla rakapparaten. Men då har jag bara använt den en gång och resultatet vart väl okej. Det gör inte ont heller när jag rakar mig. Det var ganska skönt. Det var en behaglig rakning. Men eftersom den inte följer med huden riktigt som jag är van. Och det här toppmunstycket, det rör sig inte. Det borde vara fjädrande tycker jag. Så kan jag inte få det allra bästa poängen. Det var lite testning för idag och jag kommer återkomma och visa när jag monterar den här på motorcykeln, hjulklistret här och sen ska jag sätta upp de här solpanelerna. Tack för att ni tittade!